Hej, jag heter Shahed. Jag är 11 år gammal och går i årskurs 5. Jag gillar att programmera och bor i Linköping. Jag tycker att DigiCamp är jätterolig. Och sen så är det att alla pedagoger tar varsin grupp och tar hand om alla barn som är i gruppen. Och jag tycker att de lär oss mycket. Och vi har utvecklat mycket i Scratch och programmering. Ja, jag tycker att DigiCamp lär mig mycket saker som jag inte hade vetat. Och jag utvecklar min programmering som kommer hjälpa mig. Och man ska hjälpas åt så att alla får varsin hjälp och lär sig lika mycket som andra. Jag har ju typ ett mål att jag ska bli en ingenjör. Så jag tänker jobba med programmering tills jag blir större. Ja, och då så kan jag hinna mitt mål och bli en ingenjör. Det att ställa frågor är något som alla måste göra för att utveckla sig. Saker som man inte vet måste man fråga om för att tiden kommer inte stoppas. Du kommer mäta det mer och mer. Och du måste ställa frågan för att veta svaret och du ska veta vad du ska göra efter det.